Så är det läge att skaffa en wakeboard. För då har han tagit en lång tid när han kör 100. Ja. Nej, det är härligt! Härligt, Jakob! Vilken teknik han har, eller? Det vill jag inte göra, men jag kan detta nu. Ja, vad är det för svårt med detta? Han är mjuk i kroppen. Ja. Han är mjuk i kroppen, det är det som är hans stil. Han är mjuk i kroppen, det är det som är hans stil. Nej, det sa han inte. Du hade aldrig tagit Blake. Du hade inte stil. Titta! Du har det? Ja, det är det. Ja!